Ja. Finland är ett land där vi länge har dragit likhetstecken mellan droger och döden, samtidigt som vi i genomsnitt dricker 10 liter 100% sprit per invånare. Droger är förbjudna enligt lag, så det är ganska solklart. Don't do drugs. Men det här hindrar ju ändå ingen från att använda som vill göra det. Och de här svartvita attityderna som har hängt med så länge, håller de kanske på att förändras nu? Våga säga nej till droger och våld. Det var en kampanj som gick när jag kanske var i högstadiet, gymnasiet. Det var en ganska antifråga för mig. Okej, jag kan säga nej till våld, slåss inte på rasten. Men droger, det fanns inte på kartan. Ingen fråga ens. Vad skulle jag säga nej till? Kanske bara jag som var naiv och levt väldigt skyddat och så. Hallå? Ronja Stanley, eller New Row som hennes artistnamn är, var för några år sedan i ett ohälsosamt och våldsamt förhållande där droger blev en av flera problematiska faktorer. När jag var 19 så då hade jag en partner som hade något ett recept på liksom, diverse grejer, men han missbrukade dem. Vi hade då flyttat över till någon annan så här muskelrelaxant från någon lugnande till någon annan så här annan slags ny någonting som vi då drog och sen OD'ade jag på de här muskelrelaxanterna så att jag vaknade på sjukhuset och med min familj där omkring mig. Det var så här, det mest sådär kliché på något vis. Overdose. Nu har det gått dåligt så här stunden. Jag hade så här låg puls och jag var helt blå. Då så satt de mig i koma. För att de visste inte ännu då när jag hade varit ändå så länge medvetlös, de visste inte att jag hade fått en hjärnskada. Jag tror att jag var typ en dag eller 2 dagar i koma eller någonting. Jag vet inte faktiskt alls, när timelinen är lite suddig. Men vad hände efter det då? Var det slutet för det här förhållandet då? Nej, det var ju inte. Det är ju det som är så sorgligt. Så jag var ännu tillsammans med honom typ sådär en vecka. Efter att jag kom från sjukhuset så då, för någon orsak så blev han arg på mig och kastade mig ut ur bilen liksom och lät mig gå hem och det bara för det misshandeln bara fortsatte. Det var liksom, det hade ingen skillnad. Sen en dag så hade han relapsat och var jättefull och sen blev det en sån här hel session av hans våld och sen fick jag då liksom polisen ringt då från vässan när han så sparkade ner dörren när jag är inne på toaletten så sen tog det slut. Men det krävde ganska mycket. Ja, att jag liksom man inte själv förstod sådär att vad är det som är fel här? Att vad är på något vis att jag förstod inte vad som är liksom ett giftigt förhållande. Ändå som så unga det är ganska svårt att fatta det. Alltså, det är jättesvårt och vi talar kanske också med familjen mer om det att hur det här hade gått så här att jag hade liksom tagit droger, att det kändes mer sådär som att jag kände mig skyldig för att jag hade liksom gjort något hyss. Men ganska lite upplever jag att det talades just om min mentala hälsa, hur jag på riktigt mår. Överdosen Ronja tog var på receptbelagda lugnande och orsakerna var många och komplexa. Det var inte bara drogernas fel. Men hur ställer vi oss till lättare droger? Ungefär 1/4 av finländarna har någon gång testat på cannabis, men de som använder regelbundet är ordentligt färre än så. Hur har attityderna förändrats då över tid? Attityderna har nog blivit mera neutrala och också delvis mera positiva till cannabis. Men det är nog också framförallt just bland unga vuxna. Men alltså det här, om man tittar på hela befolkningen så är nog attityderna fortfarande ganska negativa. Just det. Normen känns ganska tydlig på det sättet att när någonting är olagligt så då är det inte okej. Vi är ju jättelaglydiga här i Finland. Så jag tänker mig att det påverkar ganska mycket också. Andra länder och stater i USA och så legaliserar och sånt. Vad har det för inverkan på oss här då, som är ändå så långt bort från det? Nu påverkar det säkert också delvis människors attityder, men kanske inte så mycket som man skulle kunna tänka sig. Inget land i Europa har ju legaliserat cannabis. Tror du att på lång sikt kommer vi att se att det blir en legalisering eller dekriminalisering? Så jag har jättesvårt att säga att man i Finland skulle legalisera. Alltså det är nog, jag tänker att det är ganska långt borta, men att kanske
dekriminalisera eller depenalisera. Vilket alltså betyder att det fortfarande är olagligt men man straffar inte för det. Här sitter jag med ett väldigt olagligt ogräs. Skulle jag sitta i USA i vissa delstater eller Kanada till exempel så skulle det här skulle inte vara straffbart. Det här skulle vara lagligt legaliserat. Men nu sitter jag i Finland så det här kan ge ganska dryga böter. Och det är så olika hur vi ser på den här saken och droger överlag, men det här är kanske som praktexemplet på när det blir klurigt. Christian Wenzel är verksamhetsledare för Aseman Lapset, en organisation som stöttar unga. I sitt jobb möter han ungdomar och pratar med dem om allt möjligt, bland annat droger och alkohol. Han ser att cannabis blivit vanligare bland unga. Dels kanske det upplevs spännande, vilket är fullkomligt mänskligt och naturligt. Sen kanske just den här tanken om ofarlighet har det här har rotat sig ganska väl. Man kanske upplever att det är en ganska vardaglig grej, att liksom big deal, var det något hålla väsen om det. Så att nu finns det ju en hel utmaningar när det gäller de här frågorna. Men upplever du att det är lätt att prata med unga om det här? Ja, man inte närmar sig liksom med moralens höga pekfinger och snackar liksom bullshit, utan rakt på sak. Och jag menar, en del använder rusmedel för att de tycker det är roligt. En del har kommit underfund med ett medel som de kan kontrollera sitt välbefinnande med. Samma handske passar inte alla händer. Nej. Utan man måste försöka liksom lyssna att vad finns där bakom. Vad finns det för bakomliggande orsaker som tar sig sådana här uttryck. Man tänker alltid när det gäller unga främst att det är spännande, det är någonting nytt och det är någonting förbjudet och så, men hur mycket kan det vara som att andra orsaker är grunden då? Ja, nu finns det ju unga personer som mår skit också här i vårt samhälle. En hel del av dem. En hel del av dem bevisligen, så det här på individuellt plan kan det vara också frågan om någon form av eskapism helt enkelt. Jag tror att de som har problem med rusmedel och fortfarande vilka rusmedel det än må vara, så de flesta av dem hittar nog på en orsak varför de använder det. Du sa att det är inte så svårt att prata med unga om det här. Upplever du att är det svårt att prata om de här sakerna med vuxna då, eller med... Ja, kanske så tillvida att de som har vuxit upp med mycket svartvitare synsätt vad gäller de här frågorna, så det är liksom antingen eller. Och där kanske tror jag att det finns en liksom generationsklyfta när det gäller det här. Att äldre generationer kanske ser att det är förbjudet då det per automatik det är liksom lagvidrigt och ska som så behandlas. Jag har ingen aning om hur skulle jag ha fått tag i droger när jag gick i högstadiet. Man visste ju så lite också. Och all information var ju väldigt att tar du droger så dör du. Och då kommer vi hitta dig i rännstenen och du har stulit bilsterror och kanske kniva någon för en drogskuld. Alltså det var alltid det allra värsta. Där tror jag vi skulle behöva en mer nyanserad bild. Okej, vi ska lyfta upp de här negativa sidorna också förstås, och de finns ju helt klart, men vi kan ju inte bara lyfta upp dem, vi måste ju också ge som saklig information till unga då främst. Jag tror att vi lätt har en uppfattning av att ungdomar har jätte så här positiva attityder gentemot speciellt cannabis, men att det är nog inte riktigt så enkelt. Man kanske så här förhåller sig mera neutralt till cannabisbruk så här i allmänhet, men sen mera negativt till att till exempel själv använda eller till en kompis. Det här stigmat att prata om droger överlag, varför är det så stort? Det har säkert mycket att göra med lagstiftningen, alltså det faktum att droger är olagliga, och det som vi ofta hör då av vuxna är att de känner att de liksom inte har lika mycket kunskap som ungdomar. Ja. För det finns ju massor med information på nätet, och unga brukar vara ändå bra på att ta reda på saker. Vi söker ju oss lätt till sån information som bekräftar de uppfattningarna vi redan har. Och det gör ju både ungdomar och vuxna. Så det här är ju förstås något sånt som vi alla kan jobba med, att vara lite
lite kritiska och också lite självkritiska och fundera på att varifrån kommer mina attityder och vad är det för kunskap jag har och vad är det jag liksom bygger den på. Ja, exakt. Så cannabis är ju jättenärvarande i vår populärkultur. Att man ser det i filmer, i tv-serier, det sjungs om i musik. Nästan varje vecka tycker jag att man stöter på det. Så det här kommer ju säkert på sikt också påverka hur vi ser på det. Vi även här i Norden där vi inte alls egentligen har en koppling till den här växten från förr eller kulturellt. Aircondition. Får man fänstra upp den här? Vi ska låta den blåsa nu medan jag lägger i det här Maps i alla fall. Då gör vi en fuling bara. En fuling? Är det liksom osväng? Ja, eller var det bara så allmänt? Allmänt när du gör någonting det. Som är sådär, man kan ifrågasätta om det är okej. Ska vi ta en fuling eller så kan du syfta till vad du nu vill då alltså. Röka lite braj bakom. Jazztobak. Jazztobak. Också bästa slangordet för gräs jag någonsin har hört. Faktiskt. Jag brukar kalla det för tuting. Tuting, okej. Skurktobak. Skurktobak också bra. Hur tycker du att samhället ser på droger? Med jättemycket fördom och liksom ignorans. Eller liksom, man vill ju hålla liksom människor säkra men egentligen gör man ju motsatsen. Ja. Genom att liksom vägra att acceptera att människor ändå tar droger. Man tar, kanske med gräs pratas det om sådär rekreationellt användande, men då är det som sådär avslappnande. Men just med partydroger, där är ju uttryckligen syftet att man tar det för att ha roligt. Precis, att det liksom på något vis att bara vilja ha roligt så är någonting som är svårt för många kanske att medge eller att acceptera, vilket är helt idiotiskt. Men hur tycker du att samhället ser på missbrukare då? Alltså, nu är det ju ändå jättemycket skam relaterat till det, även om det finns ju vård att få, men man ser ju liksom på missbrukare också som att det är deras fel, att de gör det på flit. Som sådär att nej, vet du är äcklig och du är misslyckad och det här är ditt fel. Ja. Det är väldigt skuldbeläggande. Precis. Att liksom, i själva verket så är det ju liksom en komplicerad lång historik som leder till att en människa sen börjar missbruka. Det är inte så att plötsligt någon vaknar jättelycklig och sen börjar liksom att dra heroin, utan det är liksom en lång process. Jag tycker ju mer jag har researchat med det här inför det här programmet också, så jag har stött på jätteofta folk som använder just självmedicinering av någon sorts ångest eller psykiska problem som den största orsaken. Att finns det här partydroganvändaren som gör det för att ha kul en lördagkväll. Men sen så finns det de här som just självmedicinerar och inte använder det för att ha roligt utan för att överleva. Ja. Att som alla är vi ju på sätt eller annat beroende av någonting. Vi har sedan urminnes tider vårt eget rusmedel, alkohol. Jag menar av kulturella och historiska skäl så har det ämne som rusmedel en särställning i vår kultur. Medan sen finns det länder i världen där alkohol är förbjudet och man tyr sig till andra ämnen. Att det finns en liksom kulturell betingelse också i det här. Alkoholen har en särställning som ett sånt här vuxenlivets attribut som man prövar på i unga år. Så även jag. Jag med alltså. Det är ju som så det går till helt enkelt. Medan kanske vi när det blir normalare och kanske tillgången ökar på till exempel droger och gräs och sådana och normaliseras via just som du sa andra länders lagstiftningar och diskussion i populärkultur och allt. Kommer vi kanske se en ändring där? Det är svårt att förutspå framtiden, men själv tror jag att kanske inom 10 år så ser vår rusmedelslagstiftning lite annorlunda ut. För jag menar, bara en sån sak att om vi nu har ungefär 700 000 finländare som medvetet har brutit mot den här lagen så det kanske leder till att det blir en lite död paragraf helt enkelt. Det tål ju att understryka att av dessa 700 000 som då enligt statistiken har prövat så har ju inte alla blivit problemanvändare. Nej. Sen måste jag ju i och för sig lyfta på hatten åt den internationella gräslobbyn att de har ju lyckats ganska bra med
att driva igenom den här tanken att gräs är en ofarlig naturprodukt som man inte får krabbis av och som inte utgör något hinder i vardagen. Och tyvärr är det ganska många unga som nappar på det här. Det låter ju väldigt, väldigt bra. Det är ju som... Det jag fattar att det är en idé som funkar. Ja, men nu senast här om veckan så publicerades det en kanadensisk undersökning som tog fasta på det att hjärnan hos unga personer, 15, 16, 17 års ålder, så den är inte färdigt utvecklad ännu. Så röker man på så tar hjärnan proportionellt sett mycket mer stryk än senare i livet. Jag är ju en ganska intressant ålder. Jag är 26. Jag har kompisar som jag vet har testat olika saker. Jag har sådana som aldrig ens skulle komma på tanken. Man har sett en hel del och blivit ganska sådär, jag vet inte, avtrubbad kanske, att som folk får välja sina egna vägar och man ser att det kanske inte alltid går som illa, samtidigt som man sett när det kan gå illa också. Jag kan fått mina egna beslut för jag är en sån ålder och jag är så säker på vad jag själv vill. Medan en yngre person, ett yngre jag bara också, skulle ju kunna sakna det här fullständigt, att inte kunna se de här skillnaderna riktigt. Vi har ganska svårt att erkänna att vi ibland vill ta udden av oss själva. Att vi vill ha roligt och förändra vår sinnesstämning med hjälp av någonting. De flesta skriver under på att man kan ha roligt utan olika substanser, men varför är det då svårt att omsätta det i praktiken? Men jag tycker det pratas väldigt lite om orsaker ändå. Att varför tar folk olika rusmedel av alla dess slag? Alltså, man börjar fråga sig själv att varför ska jag dricka öl på fredag eller lördag kväll? Så är det många som säger att nej, för att det är gott. Eller om man frågar rakt ut att är det för att bli full? Så då säger ju, det är ganska få som kanske erkänner det så där direkt, för det låter direkt ganska grovt. För man mycket diskussioner om orsaker också så där med ditt jobb. Ja, alltså det finns ju massor med olika orsaker att använda rusmedel och de är säkert olika för olika människor, men alkoholen kallas ju ofta ett sånt här socialt smörjmedel. Jag tror att det gäller många andra rusmedel också. Men tycker du att vi drar alla droger över samma kam? Nu finns det nu kanske en tendens att med olagliga droger lite så här klumpa ihop dem. Alla människor använder ju ändå därför för att de upplever att de får någonting positivt av det. Och jag menar, de här liksom upplevda positiva effekterna kan också skilja sig. Var ska man som dra gränsen för någon som bara använder och en missbrukare då? Om man märker att man försöker, att man måste ta någonting eller göra någonting för att överleva. Ja. Någonting som annars skulle vara roligt. Så det är då det är missbruk. Ja. Det skulle jag säga i alla fall. Och sen, Jag brukar alltid säga att jag bara liksom dricker eller tar någonting för att fira. ja. Så det får bara vara det. Men sen kan man ju alltid hitta ganska lätta orsaker att fira någonting. Det är som att men idag är det sol. Men att jag tar en öl idag till maten och så tar jag en sen. Och då kan man som lätt hamna in i ett väldigt ursäktande mönster. Det är sant, ja. Och det tror jag nästan alla kan känna igen sig i. Absolut, ja. Jag brukar alltid tänka på sådär att om liksom mental hälsa skulle vara en liksom mera förstådd grej i vårt samhälle och liksom mindre så här stigmatiserat, så då skulle människor allmänt ha en högre emotionell intelligens. Så då skulle man kunna liksom också veta att de flesta människorna förstår och ser var gränsen går. Att det är kanske just det som är problemet i vårt samhälle, att vi sätter så mycket fokus på de här drogerna och vad de gör och vilka risker där finns, men mycket mindre på människorna. Ja. Och det där mänskliga liksom att, ja, deras story. Ronja talar ju väldigt öppet om det här. Det tycker jag är fräscht, för jag känner ofta att människor går i cirklar kring de här frågorna och uttrycker sig lite luddigt. Men det här var mer rakt på sak tror jag behövs i de här frågorna främst. Men jag fattar nog också varför man är lite försiktig. Alltså jag är ju lite försiktig för att när man säger en sak så associerar folk kanske lätt till att man också menar det här och det här och det här. Att det är som
det görs mycket antaganden om vad man tycker. Så en rakare kommunikation om de här frågorna tror jag är ganska viktig. Men vad tror du att vi kan lära oss av andra länder? Definitivt när de länderna har ändrat på sin lagstiftning, Portugal i Europa som dekriminaliserar bruket av om jag inte kommer fel också, av alla rusmedel. Ja. Så att noga följa med att hur har de här lagförändringarna fallit ut i de länderna. Har det ökat missbruk, har det minskat missbruk, vågar flera söka efter vård, har kriminaliteten minskat, hur ser den organiserade brottsligheten ut, har de börjat sätta fokus från rusmedel till andra illegala grejer och kanske ganska fördomsfritt också ta och testa saker och ting här i egna landet, att vad fungerar och vad fungerar inte. Jag tycker politiskt är det en fråga som diskuteras väldigt lite, men jag tror vissa aktar sig också för att uttrycka som för tydliga och starka åsikter, framförallt då positiva. För att det kan bli som, de blir då en sån där enfråga politiker, att de är rädda att få en stämpel att det är den här som gillar droger. Ja, men jag tror att det är ganska starkt kopplat just till det här liksom antingen eller-tänket. Jag hoppas att våra beslutsfattare, när de rör sig där ute i världen, också bekantar sig med hur man har löst delar av de här problemen och utmaningarna på annat håll. Persson, slut nu. Sedan 2001 så är bruket av alla droger avkriminaliserat i Portugal. Det är fortfarande olagligt att sälja eller smuggla förstås. Men det här är ju för att hjälpa användarna på så sätt att ansvaret för problem som droger orsakar ska inte ligga hos rättsväsendet och polisen utan hos vården. Och det säger ju sig själv att om du riskerar att få böter eller en prick i straffregistret som påverkar framtida jobb så kommer du akta dig för att söka hjälp. Och det verkar funka. I 18 år har de hållit på och dödligheten på överdoser och sånt har gått ner och användningen i allmänhet verkar också faktiskt ha sjunkit lite. Och det är inte bara Portugal som går in för det här. I fjol så börjar Norge faktiskt som sin väg mot en drogpolitik som är mer lik Portugals. Så vi lär ha ett nordiskt exempel inom, bara en par år kan man ju säkert se lite vartåt det är på väg. Alltså det är ju så jävla idiotiskt att inte liksom, att gräs är olag. Det är på något det finns ingen poäng i det. Tycker du att det borde vara allas ensak vad man tar? Ja, absolut. Men det är inte kanske heller liksom så svartvitt att diskussionen kring mental hälsa och vård den måste utvecklas. Alltså måste man ju också få kunna lita på individen att den kan liksom sköta sitt skit. Trots vår hårda kontroll på alkohol så dricker ändå finländare cirka 10 liter 100% i sprit per invånare som genomsnitt. Okej. Och nu har vi ju sådär förmynda samhälle som försöker hålla koll på oss, som på gott och ont. Att nu tror jag det har sina goda sidor det också, men ja, det är en ganska knivig fråga tycker jag det. Du är vegan, visst? Ja, lite sådär. Semi. Ja, semi-vegan. Men du är väldigt medveten sådär, att du tänker på din konsumtion och vad du äter och bla bla bla. Ja. Tänker folk på hur ens droger tillverkas eller hur de har kommit dit till din hand? Att finns det något fair trade-tänk i drogmarknaden? Ja, jag måste nog säga att ganska lite tänker jag på det eller andra. Jag tror inte att det är ju inte heller att välja och vraka sådär. Nu ska jag välja den här indiska sativan någonstans ifrån att man tar vad man får ofta. Absolut. Det är kanske det urvalet som gör att man inte kanske tänker, men det är jätteintressant att du tar upp det där, för det är aldrig någonting som jag faktiskt aldrig har tänkt på, och jag vet inte om så många andra gör det heller. Jag måste kanske göra lite research. Tillgång då, är den samma överallt i landet ungefär? Om man ser till
cannabis då främst? Cannabisbruk är nog ett sånt fenomen som mest är kopplat så här till städer. Tänker folk på hur det har kommit hit och vem man ger sina pengar till i så fall? Vad gäller cannabis så det som används i Finland är ju till största del marijuana. Och vi har en hemmamarknad så det betyder att den marijuanan som liksom rör sig i Finland den är också odlad här. Så den kommer ju inte från utlandet. Det rimmar ju väldigt väl med den här finländska inställningen att vi vill ju alltid köpa inhemskt. Ja, den här cannabisindustrin har ju väldigt mycket hakat på det här med wellness och att liksom ha en mer så här holistisk livsstil. Och jag menar det här ser vi ju också med alkoholen att nu kopplas ju den också mycket till sådana här livsstilsmarkörer att man är sån här vinintresserad eller ölkonnässör. Ja, att man brygger lite öl hemma och allt det här. Ja. Men sådär svanenmärkta droger lär ju nog inte hända på en tid ändå. Nej, jag tror nog inte att det kommer nog inte att hända i Finland så här inom en snar framtid åtminstone. Droger är förbjudna, men det finns och används ändå. Vi kommer inte komma ifrån det, och även om lagar ändras så går det sakta. Det viktigaste är kanske att se människorna och orsakerna bakom. Sen behöver orsakerna inte alltid vara dramatiska. Om vi kan mötas och diskutera det med ett öppet sinne och faktiskt lyssna på varandra så har vi i alla fall kommit ett steg längre på vägen. Precis som hög direkt man är.